Jag har med viss förskräckelse pratat om den desinformation som föreningen Genesis bedriver. Jämför man det med vad Lennart publicerar på sin hemsida bibelfokus.se framstår Genesis som ett gäng fromma små lamm. På Bibelfokus kan man få information om evolution och kreationism, precis som på min sida evolutionsteori.se. Den stora skillnaden är dock att Bibelfokus inte tar parti för det vetenskapliga lägret och att den inte heller kräver några referenser eller källförteckningar. Klickar man på länken skapelse-evolution och rullar ner till en länk om ljudinspelningar kommer man till en sida som har en ljudfil betitlad Argument för skapelsetro och mot utvecklingsläran, där Lennart lägger fram sina argument som ska visa varför han har rätt och forskarna har fel. Klippet är 14 minuter långt och innehåller ett eller några påståenden i varje minut. Direktlänken till sidan är www.bibelfokus.se/fakta. Låt oss välja några godbitar ur dessa så kallade fakta. Lennart? En gudstro bjuder oss att tro på skapelseberättelsen. En ateistisk tro, som ju också är tro, bjuder dem att tro på evolution. Vad ska man annars tro på? Jag måste stoppa Lennart. Det går alldeles utmärkt att ha en religiös föreställning och ändå acceptera en vetenskaplig förklaring. Om föreställningen man har om till exempel arternas uppkomst kolliderar med den vetenskapliga förklaringen, kanske man kan anpassa sina religiösa föreställningar till vad vi faktiskt vet om naturen. Precis som vetenskapsmän hela tiden får anpassa sina föreställningar när ny data blir tillgänglig. Det finns utmärkta evolutionsbiologer som är entusiastiska anhängare av någon religion, som anser att Gud skapade människan. De har omprövat huruvida skapelseberättelsen i första Mosebok är en korrekt historisk återgivelse eller om det har gått till på något annat vis. Jag är av uppfattningen att evolutionsteorin inte behöver några gudar för att klara av att förklara arternas uppkomst. Vi vet också att religiös tro kan samexistera med fungerande vetenskap. Till exempel kan man tro att Gud har skapat arterna och det skett genom evolution. Lennart igen. Det är alltså inte observationerna som leder tanken in på evolution, utan en ateistisk uppfattning om tillvaron. Jo, det finns observationer, främst i form av bevis för gemensamt ursprung. Dessa bevis hittar vi i vårt genom och i den fossila databasen. Olika gamla fossil ser olika ut. Det är faktiskt kreationismen som saknar observationer. Lennart? Evolutionen är inte bevisad. Men man tar fram olika observationer som man försöker göra till bevis. Evolutionsteorin är väl bevisad. Det är en av de mest accepterade och väl underbyggda vetenskapliga teorierna vi har. Och det är även en teori som har otroligt högt förklaringsvärde. Att förstå effekten av förändring med modifikation och urval har visat sig vara värdefullt även utanför biologin. Hypotesen att vi är skapade, den saknar bevis. Vi låter Lennart göra ett nytt försök. Det finns något som man brukar kalla för makro- och mikroevolution. Nej, detta är ett kreationistiskt påfund. Anledningen till att man börjar skilja på mikro- och makroevolution var att bevisen för förändring över tid är så starka att inte ens kreationister kan förneka dem. Då börjar man helt grundlöst hävda att det skulle finnas någon gräns för i hur många steg de här ändringarna kan ske och att förändringarna bortom denna gräns kallas för makroevolution. Och makroevolution är någonting som inte kan förekomma enligt kreationisterna. En katt kan inte bli en hund. Lennart påpekar senare i sin föreläsning att han accepterar mikroevolution. Men faktum är att förändringar sker i små steg från generation till generation i all oändlighet. Två grupper där individer inte befruktar varandra mellan grupperna kommer att utvecklas åt olika håll. Vilket är förklaringen till att vi idag har både hundar och katter. Lennart? Att en val skulle ha blivit en ko och så vidare. Men makroevolution har aldrig observerats. Att arter förändras ser man som sagt på den fossila databasen. Det finns inga fossila kaniner som ser ut som moderna kaniner. Och det finns fossila arter som inte längre existerar idag. Men en val kan inte förvandlas till en ko. De valar som idag simmar i havet har ett gemensamt avlägset släktband med den moderna kossan. Ett däggdjur faktiskt. Fisken har som bekant skelettet på insidan av kroppen medan krabban har sitt på utsidan. Hur hamnade det där? Och hur såg i så fall såna här eventuella mellanformer ut, kan man fråga sig? Mellanform mellan fisk och krabba. Det är ju ett gemensamt ursprung vi pratar om. Fiskens och krabbans närmaste gemensamma släkting hade ingen ryggrad. Och efter separationen började linjen som krabban representerar att utveckla ett exoskelett.
De förvandlingar som Lennart menar inte förekommer, från val till ko och från internt till externt skelett, behöver inte förekomma enligt evolutionsteorin. På grund av saknade mellanformer så börjar evolutionstroende forskare som en sista räddningsplanka prata om att evolutionen har gått i stora hopp, en hoppteori. Till exempel att ett färdigt öga bara skulle ha blivit till så där puff. Och det här säger man eftersom man vet att ett halvfärdigt öga som är under utveckling inte skulle kunna fungera. Saknade mellanformer är förväntat. Det finns massor av mellanformer, men alla finns inte. Och det vet vi att vi aldrig kommer att hitta. Det beror på att alla individer inte fossiliseras. Tanken på att evolution skulle gå i snabba steg har man inte hittat på för att förklara ögats utveckling, eftersom vi vet hur den gick till. Mycket tack vare zoologen Dan-Erik Nilsson. Halvfärdiga ögon kan mycket väl vara bra eller användbara, beroende på var i utvecklingsstadiet ögat befinner sig. Dessutom har ögon, precis som vingar, utvecklats flera gånger åt olika håll oberoende av varandra. Skulle Lennart ha rätt i att individer med mindre färdigutvecklade ögon sållas bort av naturen, så borde till exempel inte fiskar finnas eftersom de har skålögon, alltså halvfärdiga klotögon. Lennart? Om nu utvecklingsläran hade rätt, så tänk på hur många miljarder enskilda under det skulle behövas ske, som dessutom är beroende av varandra. Det räcker inte med slumpen en gång för att ett öga ska bli till och leva vidare. Det är inte mirakel, vi kan simulera det här. Förändring med modifikation och urval leder ofrånkomligen till ökad anpassning, vilket ofta betyder ökad komplexitet. Eftersom vi kan simulera det här får man ju fråga sig om dessa så kallade mirakel envisas med att inträffa så fort vi gör ett experiment, eller om det faktiskt är så att evolution är en fullkomligt naturlig process. Nästa klipp är helt obetalbart. Och om nu, mot förmodan, en ny individ skulle uppstå på grund av evolution, så måste det uppstå en exakt motsvarande individ på exakt samma plats, vid exakt samma tid och av motsatt kön, så att de kan para sig och föröka sig så att den nya sorten kan leva vidare. Evolution sker i grupp. Eftersom olika individer skaffar barn inom gruppen delar gruppen genpool. Det innebär att förändringar över tid sker för hela gruppen. Vid en given tidpunkt, vilken som helst, är alla individer i gruppen som delar genpool att betrakta som samma art. Inom utvecklingsläran så säger man att allting startar ur nästan ingenting genom en stor explosion i rymden. The Big Bang. Nej, inom kosmologin säger man att universum, som vi känner till det, började med The Big Bang för 13,7 miljarder år sedan. Då en singularitet började sin expansion. Evolutionsteorin, eller utvecklingsläran som Lennart säger, förklarar livets mångfald, vilket är biologi, inte kosmologi. Det är fullständigt ogrundat att tro på utvecklingsläran. Och jag vill verkligen utmana dig till att vara kritisk när det gäller alla påståenden om evolution. De flesta observationer, inte minst från senare tid, de ger istället starkt stöd för skapelsetro. Jag vill också att man ska vara kritisk mot evolutionsläran. På den punkten håller jag med Lennart. Att vara kritisk betyder inte att reflexmässigt avfärda allt som sägs, utan att kräva bevis. Sen skiljer sig Lennart och jag åt i att jag också tycker att man ska vara kritisk mot föreställningar om skapelse. Inte heller här ska man reflexmässigt avfärda allt som sägs, utan kräva bevis. Lennart säger själv att ny forskning ger starkt stöd för skapelsetro. Ett sätt att vara kritisk skulle kunna vara att be Lennart visa upp en vetenskaplig artikel som ger stöd för skapelse. Till exempel den som han nyss insinuerade att den skulle finnas. Ett tips från coachen. Lennart talar inte sanning. Jag tänkte nu prata lite om fossil. Fossil, det är ju förstenade djur och växtlämningar. Den förklaring till fossil som vanligen ges är att döda djur och växter sakta övertäckts av sand, jord och lera, och med tiden, under hårt tryck, skulle de här lagren ha blivit förstenade. Ja, på Lennarts egen uppmaning förhåller jag mig kritisk och konstaterar att det Lennart beskriver är hur olja bildas, inte hur fossil bildas. Fossil bildas genom att ben successivt ersätts av mineral, och spårfossil bildas genom att en kropp lämnat ett avtryck i sediment. Borde inte Lennart ha kollat upp detta? Speciellt som man uppmanar till att förhålla sig kritisk. Men kan man egentligen tro att en sån process kan pågå ostört under många, många år och i en sån omfattning?
Har du någonsin sett ett dött djur ligga kvar under en lång period utan att det ruttnar bort eller utan att det blir uppätet? Hur vanligt är att fossil består av förstenade djur med skinn, kött och organ? Det är ofta benen som blir fossil långt efter att allt annat på organismen har försvunnit. Och för att få reda på vad det är som fossiliserats krävs lite pusslande. Fjädrar och annat brukar vara borta, och när man till exempel i fallet Archaeopteryx, där man säger sig ha hittat belägg för fjädrar, är det i själva verket avtryck av fjädrar i sedimentet man pratar om. Själva fjädrarna är sedan länge borta. När Lennart fortsätter blir man ju extremt nyfiken på hans föreställning om fossiliseringsprocessen. Lutar det åt en medusateori här? Verkligheten säger oss att bildandet av fossil måste ha skett mycket fort om det alls skulle kunna ha skett. Kanske fossiliseringen skedde bara på några timmar. Och i många fall så verkar ju levande djur ha blivit överraskade av någonting. Det här låter intressant. Jag skulle gärna vilja ha Lennarts belägg och en lite mer utförlig förklaring. Men i brist på bättre, låt det istället Lennart reda ut begreppen när det kommer till polystrata fossil. Och man kan också observera trästammar som står rakt igenom fossillagren. Något som inte skulle kunna ha skett ifall de här lagren hade bildats under årmiljoner. Man har observerat trästammar som sträcker sig genom flera sediment daterade till olika ålder. Det här kallas för polystrata fossil. Det händer när ett träd delvis blir täckt av lera och delvis fossiliserat. Därefter igen delvis täckt med lera och delvis fossiliserat och så vidare. Lennart insinuerar senare att detta bevisar att berättelsen om Noaks flod är sann. Men hur skulle den förklara ett träd genom flera lager? Skulle det här ha inträffat på kort tid skulle trädet vara täckt av ett och samma sediment. Om dinosaurier och människor skulle ha levt samtidigt skulle också de ligga i samma sediment. Men så är det ju inte. Många av de fossila djurarterna är också arter som finns idag i samma utförande. Och det finns inga fossila mellanformer mellan arter. Det här är den mest utslitna halmgubben man kan tänka sig. Om man definierar inga mellanformer som det som uppstår när man sorterar fossil i utvecklingsträdet, ger naturligtvis fler fossil också flera gap. Att hitta fossil för varje död individ så att vi kan bygga en kedja utan hopp är ingenting vi förväntar oss. Dessutom skulle skillnaderna från individ till individ vara så små att de omöjligen skulle kunna sorteras. Hur ligger det till med jordens ålder då? Du ska få lite ytterligare argument här för en ung jord. Om man tittar på jordens magnetism så avtar den i styrka hela tiden. Är nu jorden flera miljarder år gammal, ja då ska också magnetismen vara betydligt svagare. Men nu är det inte på det sättet. Styrkan på jordens magnetism tyder på en mycket ung jord. Det här argumentet kommer från den amerikanska fysikern och kreationisten Thomas G. Barnes. Han konstruerade detta problem 1973 för att skapa ett nytt argument för jordens låga ålder och använde sig redan då av en förkastad beskrivning av jordens inre. Jordens magnetfält varierar över tid och den nuvarande nivån är konsekvent med rådande modeller. Det smarta med att använda den här typen av argument för en ung jord är att den är svår att kontrollera och att den kräver tillgång till vissa artiklar samt lite facklig kunskap för att kunna ta reda på hur det egentligen ligger till. Argumentet gjordes förmodligen tillgängligt för kreationisterna genom tankesmedjan Answers in Genesis och är antaget av kreationister som Lennart helt utan faktakontroll eller motfrågor. Molekylärbiologin visar dessutom på att vi människor har en gemensam moder som kanske bara är 5-6 tusen år tillbaka i tiden. Den mitokondriska Evan levde för ungefär 150-200 tusen år sedan, vilket är ett fögat begåvat argument för en 6 tusen år gammal jord. Genom mitokondriellt DNA, alltså DNA i speciella cellorgan, kan man spåra människan tillbaka till en gemensam släkting. Det betyder absolut inte att människan skapades för 150-200 tusen år sedan. Det betyder bara att de andra linjerna har dött ut. Oavsett är detta naturligtvis ett helt värdelöst och kontraproduktivt argument för någon som tror att människan har vandrat på jorden i 5000 år. Vem som är den mitokondriska Evan tilldelas retroaktivt och i framtiden kommer en annan person pekas ut som vår sista gemensamma urmoder. Och för bara ett par år sedan så skrev 100 framstående lärare, forskare och vetenskapsmän i USA ett upprop om det här. Och man skrev då att vi vet nu att världen är så komplex så den kan inte ha uppstått av sig själv. Men har du hört ifall man nämner sånt här i svenska skolor, i svensk TV, radio, tidningar?
De personer som hamnade på listan som kallas Descent from Darwin är personer som har skrivit på ett uttalande om att man bör förhålla sig skeptisk till vetenskaplig evidens. För en vetenskapsman betyder skepticism inte automatiskt avfärdande. Även evolutionsbiologer måste givetvis förhålla sig skeptisk till evidens. Ändå har riktiga evolutionsbiologer bett om att få sitt namn struket från listan när de sett hur den används. För att få reda på hur många namn som verkligen finns på listan får man räkna själv eller förlita sig på äldre uppgifter från Wikipedia som säger att det är 700 stycken. Anledningen till att man har en namninsamling där man inte vill berätta hur många namn som står på listan kan ha med ett annat projekt att göra. Men det vi kan konstatera är att listan inte säger att de som skriver under inte accepterar evolutionsteorin. Vi kan också konstatera att det inte är personer med relevant kunskap som har skrivit på. Project Steve är en namninsamling initierad av Eugenie Scott. Listan innehåller drygt 1100 namn, alltså fler än Descent from Darwin-listan som Lennart refererar till. Alla på listan har relevant utbildning, alltså är evolutionsbiologer eller närliggande. De har skrivit under på att de accepterar evolutionsteorin och samtliga heter dessutom Steve. Så det finns alltså fler Steve med relevant kunskap som skriver under på att de accepterar evolutionsteorin än det finns personer som saknar relevant kunskap som helt oavsett vad de heter har skrivit under på en lista som inte ens gör ett kritiskt uttalande mot evolutionsteorin men som används av kreationisterna. Frågan är om Lennart ens vet om det här eller bryr sig.